ska vi göra sidoutfall med diagonala räck. Och kommer visa lite olika variationer. Först och främst brukar vi använda mattan för det är lite lättare att hitta var man ska landa. Så vi står lite utanför mattan och jobbar med vänster fot 7. Varsågod. Vi vill se till att överkroppen roterar med i räcket. Och så vi får lite sträck över skinkan. Där, precis. Och att vi jobbar loss hela höften. Vill vi göra det lite jobbigare kan vi öka hastigheten. Då kommer vi inte riktigt tillbaka till startläget utan vi byter riktning i luften så att säga. Så vi byter riktning liksom innan vi har riktigt kommit ut i ytterläget. Och för att göra det ännu lite besvärligare kan vi lägga till en hantel. Här räcker det med en liten hantel, men man kan såklart gå så tungt som man vill. När vi använder det så går vi gärna lite lugnare igen tills vi vet att vi klarar av övningen. Räcker hela vägen ner till golvet, vrider ordentligt så vi får loss så mycket som möjligt.